frågan om mig. Det var bara småstadsprat. Jag har förändrats och hamnat bredvid. Det är bara småstadsprat. När vi skulle börja repetera ner till Tylösand så gick jag igenom en himla massa inspelningar som jag har gjort genom åren och försökte hitta lite låtar som inte är sådär sönderspelare och som man kanske till och med aldrig har spelat live. Och jag hittade ungefär 470 sådana låtar. Och speciellt en som ligger på en Gyllene Tider-platta som heter Puls. Kommer du ihåg den plattan? Men det gjorde ju inte jag. Men det är en låt som jag gillar. Jag vet att Lasse gillar den också. Vi tänkte göra den ihop. Men inte han är god. Sommarens finnen, kan du linda mig i samma gång?